man kan ju undra nu då hur kommunen har tänkt att avsluta det här, den här skidsatsningen. För så här kan det väl inte se ut. De här jordhögarna behöver ju jämnas ut också. Så att det blir ett snyggt parti här. En landskapsarkitekt kanske kan försköna den här stenhögen och förvandla den här dammen till en liten fågeloas med gräs runt omkring. En djurvän föreslog karp i sjön och jag föreslår kräfter och en badbrygga naturligtvis. Här kan man sitta vid lägerelden och grilla korv och spana ut över fågeldammen. Några veckor till så ligger väl snön kvar här i den här kurvan i alla fall. Det finns även en del granar att ta hand om här som har blivit lagda åt sidan i samband med skidspåret. Det ser ju lite slarvigt ut att bara lämna de här stockarna vind för våg här. Man kanske kunde köra ut timret med häst om tunga skogsmaskiner bara kör sönder vägen. Mot slutet av säsongen så var de här granbarren till förtret i spåret. Så om vi kunde få bort en hel del utav den här skogen och istället bevara björk och lövträd, så skulle det här bli mycket fina spår även mot slutet av säsongen. Det här är ett bra exempel på att vi ska bygga om elledningarna. Den här vajern som skyddas nu av en madrass här, den skulle kunna vara väldigt farlig om inte madrassen markerade platsen. Stolparna står också för nära själva spåret och det är inte heller bra. Här har rådjuren fått lite nödproviant i vinter på den här fallna rönnen. Innan gräset hade kommit upp så tog min mormor alltid och gick ut och samlade in rönnlöv och gav till korna innan de kunde släppa ut dem på bete i norra Värmland. På den tiden så gick korna lösa ut med vägarna. Och det är bara 50 år sedan. Vad har man tänkt att göra utav skidtunneln? Jag tycker mest att den är ful. Ja, nu när våren står och väntar med sina blommor och naturen håller på att återhämta sig efter vintern, och då får man väl skicka en tanke till alla som har jobbat med skidspåret i vinter och tacka för det fantastiska arbete som ni har gjort. Och sen hoppas jag att någon tar vid här och snyggar till i kanterna och gör löparna glada. Lite fågelholkar så kanske det kommer kniper hit till den här platsen. Cyklisterna vill ju också vara här. Då behöver de jämna och fina grusvägar att cykla på. Ja, lycka till med fortsatta arbetet i fritidsnämnden och bland budgetarbetare på kommunen. Tack ska ni ha för den här säsongen. Jättetrevligt.
Kanske kan man återuppväcka byggföretaget Sjögrens planer på att anlägga stugor här i anslutning till skidanläggningen. Det är nog fortfarande en möjlig lösning för att få mera liv och rörelse runt omkring skidspåret. Uthyrningsstugor för turister både sommar och vinter. Det tror jag skulle passa. Här har vi en kniphona. Skidtunneln är inte bara ful, den är faktiskt farlig också. Den skulle kunna sättas i rörelse utav vinden. Skäggdoppingarna från förra året, de är tillbaka här nedanför Skottik i Åsunden. Och nu börjar varningssäsongen även för dem. Det är fina fåglar.